Hej allesammans, det är jag som är Erika och jag släpper videos på måndagar med fokus på psykisk hälsa. I dagens video så kommer jag att prata om att vara anhörig till någon som inte mår bra. Antingen psykiskt eller fysiskt. Att vara anhörig, det betyder att du är den personen i din familj eller i släkten eller kanske kompiskretsen som tar hand om en person som på grund av sjukdom, ålder, psykisk ohälsa eller funktionsvariation inte längre kan ta hand om sig själv och klara sin egen vardag. Du kan vara anhörig till en partner, en vän, ett barnbarn eller egentligen vem som helst så länge du är den personen som tar hand om eller hjälper den andra att klara sin vardag. Det finns flera aspekter som spelar in kring att vara anhörig. Men i dagens video så kommer jag prata om tre olika aspekter. Den första aspekten, det är mängden anhöriga som faktiskt finns i Sverige idag. Det uppskattas att det finns ungefär 1,3 miljoner anhöriga i Sverige. Och utav de här så är det ungefär 140 000 som väljer att gå ner i arbetstid eller helt säga upp sig från sitt arbete för att kunna ta hand om den här närstående. Och de flesta anhöriga som vårdar om sina närstående är idag någonstans mellan 45 till 65. Att vårda eller stötta en närstående, det är ett frivilligt uppdrag och det finns ingen lag som säger att man behöver göra det. Men vi kan säkert gissa att för många så är det här en väldigt svår fråga att ta ställning till. Om man ska göra det eller inte. Och samtidigt för många så är det helt självklart att man gör det. Under de senaste åren har den stora vikten av anhörigas hjälp börjat uppmärksammas allt mer. Det har visat sig att det är över hälften av all omsorg om personer i Sverige sker utav anhöriga. Och det blir då ganska tydligt att om över hälften utav arbetet sker på hemmaplan så skulle Sveriges vård och omsorg kollapsa om inte anhöriga fanns kvar att stötta sina närstående. När vi tar hand om våra närstående så har vi en tendens att sätta oss själva i andra hand. Och ibland behöver vi göra det, för vi behöver prioritera den här närstående. Men om vi gång på gång sätter oss själva i andra hand under en lång tid, vilket det oftast är när vi sköter en närstående, så kan det betyda att vi själva utvecklar eventuellt en psykisk ohälsa eller en utmattning. Så hur mycket vi än tar hand om vår närstående så är det så viktigt att vi prioriterar och tar hand om oss själva också. Nu kom jag redan in på det. Men jag tänker att aspekt två som jag kommer prata om i den här videon, det är just den anhörigas egna mående. Att ta hand om våra närstående, det ställer höga krav på oss. Det kanske inte är så himla konstigt, för vi sköter en annan människas liv. När vi tar hand om en annan människa så finns det en tendens att det skulle kunna leda till en långvarig stress. Och i den här stressen så väcks antagligen väldigt mycket olika känslor. Både kanske kopplat till vår egen situation och kanske vår anhöriga situation. Det kan väckas irritation, ilska, frustration, känsla av maktlöshet och vanmakt. Eller besvikelse eller skuld. Och när vi lever med den här långvariga stressen och gång på gång prioriterar vår närstående över oss själva så kan vi, som jag nämnde tidigare, utveckla egen psykisk ohälsa. Det blir ju problematiskt både för oss själva för att vi får psykisk ohälsa, men det påverkar även vår närstående för att vi kommer inte kunna erbjuda samma stöd om vi själva inte mår bra. Och samtidigt som du som anhörig tar hand om din närstående och stöttar på alla de här sätten så vet vi också om att det kan vara svårt att få hjälp för den närstående. Och är det till och med svårt att få hjälp när man inte mår bra, då kan vi också gissa att en anhörig väldigt sällan får hjälp. Och det är väldigt få insatser som riktar sig mot just den anhörige. Det har kommit mer de senaste åren, men vi är fortfarande inte där så att alla anhöriga kan få det stödet de behöver. Den sista aspekten jag tänker beröra i den här videon, det handlar om när barn är anhöriga. Det finns även många barn som växer upp i familjer där det förekommer våld, missbruk, psykisk ohälsa, långvarig sjukdom eller plötsliga dödsfall. De här barnen och ungdomarna, de brukar definieras som maskrosbarn. När de här barnen växer upp i de här dysfunktionella familjerna, det betyder inte att det inte finns kärlek där.
Men det betyder att de här barnen tar på sig mer ansvar än vad de ska behöva göra. Och det kan försätta de här barnen i ett stadie av stress. Det kan väcka känslor som oro, obehag, skuld. Och många gånger tar man an olika roller för att få familjen att funka. Det här kan som sagt även leda till konsekvenser för barnen i sig. Det kan exempelvis vara att ungdomarna inte klarar av att gå i skolan. Det blir skolsvårigheter, koncentrationssvårigheter, våld. Exempelvis att barnen börjar självskada eller att de tar ett steg tillbaka och inte gör sig själv hörda. Det kan även leda till tillitssvårigheter när barnen växer upp. I Sverige så är det lagstadgat att barn som är anhöriga har rätt till stöd. Ansvaret, det ligger både hos socialtjänsten, hälso- och sjukvården, skolan och förskolan. Att växa upp som ett maskrosbarn, det har konsekvenser. Och det här är verkligen en hjärtefråga för mig och jag kommer ha en video som fokuserar på just det här. Se till att prenumerera på kanalen så får ni höra mer. Men tack så jättemycket för att du har tittat på dagens video. Glöm inte att lämna en tummen upp, tummen ner, lämna en kommentar eller tryck igång prenumerationen så du får information när nästa video släpps. Ha en jättefin dag hörni. Tack så mycket för att ni tittade. Hej hej!